Vallarnas populära rollfigur, den snälla brevbäraren Dag-Otto, spelad av Jojje Jönsson, kommer till Gislaved med buskisföreställningen Nöjeskarameller den 15 mars. Glatt humör, roliga sketcher, medryckande musik och figurer som man kan skratta åt, lovar Jojje Jönsson att publiken möter när Revyns emblem intar scenen i konsertsalen. Det blir en kväll helt fri från politiska budskap. Ja, vi ska bara ha kul tillsammans. Vi har väldigt kul, annars hade vi inte gjort detta, säger Jojje Jönsson och tillägger. Jag är jättespänd på hur folk i Gislaved tar emot oss, men jag är säker på att vi kommer ha jätteroligt. Medverkar i revyn gör också Willy Björkman, känd från TV:s Bygglov, samt Jojje Jönssons fru Matilda Jönsson och en kvartett från Nöjeskompaniet. För manus står Jojje Jönsson och Nöjeskompaniet. Gislaved är en av sex orter som får besök av den rullande revyn under våren. Jojje Jönsson har hittills medverkat som Dag-Otto i närmare 3000 föreställningar. Under 9 år på Vallarna. Vad är det med Dag-Otto som blir så uppskattat av publiken? Han har ju ett litet stråk av snälla komiker som Charlie Chaplin över sig. Han är ju stolt och tar inte åt sig om man skrattar åt honom, för han tycker att han alltid gör rätt. Han är ofarlig. Inspirationen till rollfiguren är, med ett kärleksfullt tilltal, befånad. Han är lite jobbig när han står och pratar och så är han lite oberäknelig och det gör att det blir roligt att titta på honom.